Om kvinnor hade bestämt, då hade vi inte haft krig. Jag tycker faktiskt att tjejer är bättre än killar. Tycker du det? Jaha. Det är ganska ointressant egentligen. Ja. Det viktiga är ju att förstå att vi är lika mycket värda. Precis, för att män och kvinnor är ju bra på olika saker. De biologiska skillnaderna gör att män är bra på arbetsmarknaden. Och kvinnor är jättebra och bättre än män på många saker. Hit från ett land som till exempel Afghanistan, som ofta beskrivs som ett av världens farligaste länder för kvinnor, då bär man ju med sig de värderingar och normer man har med sig. Alltså man ändrar ju inte hela sitt värderingsbagage, sin kultur, bara för att man inträder i ett annat land. Ja, Gudrun, patriarkala värderingar, är det någonting som det finns det gott om i världen, absolut. Ja. Och det tar särskilt kanske väldigt många olika uttryck, och ett sånt är ju våldtäkter. Jag tror Indien är det värsta landet. Indien är det farligaste landet just nu. Det är det farligaste landet för en kvinna att leva i. Så du tycker att hennes bok verkar intressant? Jag har ju inte sett den alls. Jag har ju fått bara refererat, och det, jag har förvånats över vilka referenser som du har skrivit där, som du har skrivit som forskare som inte är forskare och så. Men det tror jag inte är så fruktbart att gå in på här. Det som vi har att lita till när vi tittar på de här sakerna, det är ju statistik av olika slag och forskningar. Dagens Nyheter hade ju en genomgång för inte så länge sedan om just våldtäkter. Har det ökat, har det inte? Vilka samband finns det inte? Och då kommer de ju fram till att det är väldigt svårt att se överhuvudtaget om det överhuvudtaget har ökat. Det där är ju en speciell debatt, men om vi bara håller oss till det. Nej, det är ingen speciell debatt, utan den är väldigt kopplad till den tiden då vi också har tagit emot många som har varit på flykt ifrån bland annat Afghanistan. Så är det så att de som kommer på flykt ifrån Afghanistan, var ju många aldrig har bott där, utan de kommer ju via Syrien eller Iran, så skulle ju det ha avspeglat sig i en väsentlig ökning. Och det kan man alltså inte se. Det är det som är grejen. Det är fascinerande att du står här och förnekar, som partiledare för ett feministiskt parti, förnekar att det sexuella våldet mot kvinnor har ökat. Det har varit en ökning på 41% på ett decennium. Förra året så polisanmälde 20 kvinnor varje dygn att de blivit utsatta för våldtäkter. Vi har haft ändringar i lagstiftningen 2005 och 2013. Och den ändringen som det har slagit igenom för länge sedan, så vi kan inte skylla detta på ändringar i lagstiftningen. Men det är ju inte så. Alltså, självklart har det sexuella våldet ökat. Och det måste vi ta på allvar. Ja, men vi ska... Det är ju inte så att kvinnor eller tjejer har någon städgen på något sätt som gör att vi är mer lämpade för det. Fast man är lite bra på olika saker genetiskt. Inte genetiskt. Biologiskt? Inte biologiskt. Biologiskt så är killar lite bättre på kanske att bestämma. Och att tjejer är bättre. Nej, det ska ju vara jämnt fördelat. Jämlikhet absolut. Mellan könen. Jag är inte könen. När är ett samhälle jämställt? Ja, det beror på mig och det beror på dig. Det beror på alla som står här. Det beror på när vi vill att det ska ske. Jag har ett tidsperspektiv, och det är att det ska vara under min livstid. Under din livstid? Ja, jag kan inte tänka mig att vänta. När kan du säga att nu är det jobbet gjort? Ja, det är ju när vi har uppnått de jämställdhetspolitiska målen, när vi kan konstatera att vi har lika mycket makt att forma samhället och våra egna liv. När vi har en bra representation i samhället på alla poster och positioner. När vi har rättvisa löner och pensioner. När vi delar lika på föräldraskapet och när vi har utplånat mäns våld mot kvinnor. Då är det klart, då är det kan klart. Vi lägga ner feministiskt. Då har vi det klart för oss. Jag tycker lika lön för lika arbete. Ja. Problemet är att det blir ju inte lika arbete med allt man ska sminka sig och allt snicksnackande och att sexa är på väg till kopiatorn. Alltså, Den här ordningen om att vi ska vara så olika utifrån kön och att män ska ha mer maktinflytande, den idén har ju funnits i våra samhällen i tusentals år. Miljoner. Ja, det vet jag inte. Det är ett bra verktyg. Dessutom så vet vi ju nu mer än vad man visste för 30 år sedan när den här
reformen kom. Vi vet hur viktigt det är med närvaro när barnen är små. Vi får en unik möjlighet att börja bygga en kärleksrelation. Problemet är att, och då måste vi vara där. Det är ju inget bra verktyg. Det är det som är problemet. Det fungerar ju inte, utan det enda som sker i praktiken är att det ställer till problem för människor att få ihop vardagen. Ja, vad gör man med de mammor som väljer att amma en längre tid? Väldigt många vill ju göra det. Vad gör man med dem om man tvingar dem att börja jobba efter 6 månader? Det går att organisera sådana saker. Hur då? Ja, det är inte så svårt. Jag känner många som har ammat även om man jobbar. Men om man själv vill, om man vill amma i 6 månader eller mer, varför ska du bestämma? Varför ska du försvåra för det? Det är inte frågan om att jag ska bestämma, utan det är frågan om att vi har tagit mål i riksdagen, jämställdhetsmål. Och de målen är nedbrytna i andra undermål. Ett är representationen, ett är rättvisa löner och pensioner, ett är att dela lika på föräldraansvaret och det obetalda arbetet, ett är att utplåna mäns våld mot kvinnor. Men om det alla inte hjälper med fler pappamånader? Alla de målen har alla partier utom Sverigedemokraterna ställt sig bakom. Och då ska vi utforma en politik som tar oss närmare de målen. Men det gör ju inte det förslaget. Och att vi också kommer till de målen. Och då vet vi att föräldraförsäkringen fungerar så att när man delar och när man ger åt de olika var för sig så ökar uttaget som fäderna. Men om den ena föräldern är småföretagare till exempel, då det ställer ju bara till problem. Nej, alltså, det ställer inte till problem. Jo, det ställer till en väldig massa problem för människors vardag. Och sen har du inget svar på hur man ska lösa det. Om man överhuvudtaget inte vill göra någonting åt den stereotypa kön. Att rent objektiv så är ju män är ju starkare. Det handlar ju väldigt lite om muskelstyrka. Absolut, för man har ju vapen. Det kanske inte är muskelstyrka som är det viktiga, utan det är här som det handlar om. Det är lätt att säga om man är det svaga könet, eller hur? De här pengarna har vi fått som en gåva för att uppmärksamma den frågan som står högt på vår dagordning, nämligen lönediskrimineringen. Det är det vi ska använda de här pengarna till. Och hur kan vi bäst använda de pengarna för att få upp den politiska skandalösa frågan om att kvinnor inte får lön utifrån det arbete vi gör? Flygvärdina, det är bara snygga tjejer. En feministisk land, där ska det vara en lag att flygbolagen måste även anställa fula kvinnor. Det är ju männen som bestämmer i samhället. Då måste vi vara bättre rent objektivt. Den föreställningen att män är mera av 100% i människa och kvinnor är någonting som är lite mindre. Alltså, kvinnor är ofta lite mindre, kortare. Det intressanta är att i parrelationer så ser vi ju ofta att männen är längre och kvinnorna kortare. Mm. Att man väljer så. Man kan inte välja sin längd i och för sig. Nej, men man väljer partner. Man föds inte till kvinna, utan man blir. Exakt! Man föds inte till kvinna. Man föds till man, kvinna föds till kvinna. Vi har stött på väldigt många individer som man undrar hur sjutton är de här. Men intressanta individer som är här på vad ett eller annat sätt. Vad tänker du på då? Är vi inte alla individer? Jo, vi är alla individer. Men och många är ju här... Men du menar som inte representerar? Som inte representerar någonting, utan som allmänna... Ja, Gudrun Schyman till exempel. De representerar i allra högsta grad feministiskt initiativ. Jo, men det är ju inte jordens centrum, höll jag på att säga. Det är liksom små organisationer. Förlåt, Judo, jag menar inte så. Men... I våldtäkter här tar det sig uttryck i mäns våld mot kvinnor i olika former. Det som är gemensamt för det som sker är att det är män som begår de flesta brotten. 95% av dem... Nu får du slutföra meningen så ska vi få komma replik. Eftersom du inte hittar något på hemsidan ska jag tala om för dig nu då. Det som är gemensamt är att 95% av dem som är utländskt födda finns inte i någon kriminalstatistik överhuvudtaget. De som finns där, de har en del saker gemensamt. Det är att de är lågutbildade, att de har ofta är arbetslösa, att de har en dålig ekonomi. Jag vill säga till dig att våldtäkter är ingenting vi importerar, utan det är ett uttryck för en föreställning som finns, som är inbakad i en mansroll, som handlar om att män ska ha tillgång till kvinnors kroppar. Det man väldigt tydligt kan se om man läser statistik, för uppenbarligen har du inte gjort det, det är att det finns en väldigt kraftig överrepresentation bland invandrare från vissa delar av världen. Det här, Gudrun, det här är Sakine, hon är från Iran. Hon är dömd till döden genom stening därför att hon råkade befinna sig
med fel man vid fel tillfälle. Mm. Och när du i ditt parti ägnar er åt att bekämpa vårdnadsbidrag, ni vill ha en kvoterad föräldraförsäkring, ni jobbar för att få genuspedagogik i förskolor, man ska införa mansskatt och allt vad det nu kan vara för någonting, så blundar ni för det verkliga importerade förtrycket. Ni blundar för hedersförtryck. När ni ägnar er åt små symbolfrågor som inte förändrar människors vardag. Men alltså, du får ju till människor som kommer, till människor som flyr, då är vårt förslag att vi ska öppna konsulat och beskickningar för att människor ska kunna söka asyl utan att behöva våga livet och kanske dö i Medelhavet. Hur finansierar ni det? Det kommer ju kosta pengar. Hur finansierar ni det? Det är väl ointressant om det kostar pengar. Ja, asylrätten, jag vet att du tycker det, men i politikens verklighet så kostar ju saker pengar. Man har en påse pengar som man fördelar. Vi talar inte om mänskliga rättigheter utifrån kostnader, utan vi kan konstatera att när det gäller asylrätten så finns det inget skäl att neka den för att man tycker att det är problem när människor kommer. Det är en universell rättighet. Jag har att göra med mänskliga